Så Smile 2, uppföljaren till Smile som kom för ett par år sedan, handlar om Sky Riley, en sångerska som har spenderat det senaste året med att försöka återhämta sig från en fruktansvärd olycka. Så hon har spenderat de senaste 12 månaderna med att försöka återhämta sig både psykiskt och fysiskt. Och hon vill inleda sin comeback med en turné och den mest påkostade första konserten någonsin. Och låt oss bara säga att ingenting blir sig likt efter att hon har kontaktat då en bekants bekant, för att få tag på smärtstillande tabletter på grund av en skada som hon fick då under den här olyckan. Så får man helt enkelt se vad som händer när hon försöker processa synen av hennes bekants bekant när han har ihjäl sig själv på det mest fasansfulla vis. Så får man helt enkelt se vad som händer. Så Smile 2 är regisserad Parker Finn som regisserade den första filmen han gjorde i och med den sin långfilmsregidebut. Och först vill jag bara säga att det här, jag är inte den tilltänkta publiken för den här filmen just för att jag är så sjukt feg av mig och har lite svårt för skräckfilmer på grund av det. Men jag tyckte att den här var jättebra, på grund av ett par olika anledningar. Om man tittar på den första filmen så tycker jag att det handlar om psykoterapeut eller psykolog som mer utforskar den mentala biten av det den mentala hälsan hos en person som går igenom någonting sånt här fasansfullt. Och i Smite 2 får vi följa en annan typ av person, en artist som är lite mer excentrisk och utåtagerande. Och i kombination med det får vi även se hur den här personen pressas från alla de håll och kanter av anhöriga och fans och anställda som vill tjäna så mycket pengar på henne som möjligt. Och i botten har vi den här olyckan som hon försöker återhämta sig ifrån och det finns även då så här drogberoende med i bilden. Så jag tycker att den här biten fungerade jätte, jättebra. Naomi Scott som spelar Sky Riley är jättebra i den här filmen. Och jag var den första att klanka ner på Aladdin när jag sa att ah, skådespeleriet kändes lite träigt, det kändes inte helt bra. Men jag vill bara säga det, jag tar tillbaks, jag tycker att Naomi Scott är fantastiskt, fantastiskt duktig. Om man tar ett spektra av känslor så spelar hon upp alla känslor på en och samma gång. Hon gör det mästerligt och får inte hon en nominering för den här rollen så vet jag inte riktigt vad det skulle kunna tänkas bero på. Och i och med att det är så intressant karaktär som är så pass excentrisk och så pass utåtagerande så funkar JumpScaresen här på ett helt annat sätt. Det är inte bara en vanlig generisk svart katt som går över vägen eller någonting som smäller utan allting är liksom sammanfogat och har någonting att göra med handlingen på ett sätt som jag verkligen gillar i det här. Sen till sist finns det någonting sjukt läskigt när en person visar ett ansiktsuttryck med ena halvan av ansiktet och ett helt annat ansiktsuttryck med den andra halvan av ansiktet. Det är någonting jätteläskigt med det som fungerar jättejättebra i den här filmen. Med det sagt vill jag bara säga att jag tyckte att den var kanske inte för lång, men jag tyckte att tredje akten ballade ur på ett sätt som jag inte riktigt tyckte hängde ihop med första delen, eller första och andra akten av filmen. Filmen är väldigt blodig, det har jag absolut inget problem med alls, men jag hade velat att den skulle vara lite mer tight och jag hade hellre hoppat över ett par scener i den tredje jakten för att få den att bli mer personlig och mer suggestiv och mer liksom så här läskig och inte bara liksom utflippad. så man säga. Men Smile 2 får tre stycken genom mig för jag tyckte att det här var väldigt, väldigt bra om man är en sån som mig som inte gillar skräckfilm. Men vad tyckte ni om Smile 2? Är den bättre än den första filmen eller är ni precis som mig att ni bara tycker att det är för läskigt och inte vill titta på det här? Lämna en kommentar nedan så ska jag läsa igenom det. För det är alltid kul att prata film.